När andra handen spelas är snart Max Mofo här. Han bjuder oss på marker och tilt i chatten är. God jul allesammans. Hej! Skoja bara. Hej och välkomna allihopa till Value Towns julkalender. Idag är det den 8 december och även andra advent. Så vi ska se vad som döljer sig bakom lucka nummer 8. Och det ni ska göra är alltså att bjuda in 5 personer till Värjetown-gruppen och skriva klar i kommentarsfältet. Och vinsten då? Det kanske ni undrar över. Det är alltså så att man vinner 20% Andreas Europa-tips, där vi på Värjetown står för 200 kronor och Andreas skjuter till resten för att det ska nå upp till 20%. Och det är som en liten andra adventsbonus. Och det tackar vi Andreas mycket, mycket för. Stort tack för den. Stort tack. Ska du säga hej då eller Daniel? Ja, var det dags? Då säger vi tack för idag och hej då. Vi ses imorgon. Hej då.